Hejsan, mitt namn är Carl Björnliden, utbildad för Shimura. Idag ska vi prata om Ishi Sculpt. Ishi Sculpt är en produkt som ger dig en naturlig finish. Produktkonsistensen är en paste, vilket fördelaktigt appliceras i torrt hår. När du jobbar med Ishi Sculpt så kommer du få kontroll och textur, men du kommer fortfarande ha rörlighet i håret, vilket gör att det känns väldigt, väldigt naturligt. Mitt namn är Carl Björnliden, utbildad för Shimura.